Lite problemlösning igen. Ett kvadratiskt rum på 32 kvadratmeter ska Oskar sätta upp en taklist längs alla väggarna. Hur mycket list behöver han? Så vi pratar om den här kvadraten som har 32 kvadratmeter. Den som vi letar efter är sidan. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 32. Tar vi roten ur båda så har vi x är lika med roten ur 32. Vi är bara intresserade på positiva delen då. Och då har vi omkretsen, därför att list är ju omkrets. Så omkretsen är lika med 4 multiplicerat med roten ur 32. Och det är ju ungefär där. Roten ur 42 är 32. Roten ur multiplicerat med 4. Så har vi 22,63. Ungefär 23 meter. Cirka 23 meter. 22,6. Men om man går och köper meter, då köper man en hel meter då, eller hur? Så det är 23 meter.